På rymmen ikväll, Rospiggarna, Ann Jonsson och Eva Olsson. Och våra gamla dalmasar, Hjalmar Östman och Jonas Heavy Stentäpp. Välkomna mina damer och herrar, på rymmen är tillbaka. Det här programmet som pågår 24 timmar per dygn, 7 dagar i veckan, och hela Sverige är spelplanen där rymmarna får vara. Ni som var med oss i programmet som vi sände i höstas, det sista, den 17 oktober. Ni kommer säkert ihåg de rymmare som var ute då. Det var Hjalle och Heavy som i tv lyckades säga, jag står och fiser lite, jag får ont i magen, utan att skämmas. Och så var det Eva och Ann som skulle göra kajakvändningar i olika bassänger i badhus, att det såg ut som Rädda Valförbundet hade kommit lite inomhus. Och ja, ni minns dem säkert. Och när vi släppte iväg dem från Katarina hissen förra fredagen, då såg det ut så här. Okej. Alla beredda? Då går startskottet. Vi önskar alla lycka till. Klara! Färdiga! Kör! Rymmarna tar hissen ner till slussplan, men spårhundarna måste springa in mot Mosebacken. Hissturen ger cirka en minuts försprång. Ja, så där såg det ut när de släpptes iväg. Och nu står de alltså någonstans i Sverige. Ann och Eva, hej! Hej! Lite tagna ser ni ut av stundens allvar, stämmer det? Ja, det gör vi. Ja, tack du. Ja, Hjalle och Heavy då? Är det samma kolugna dalalung där, nej? Ja. Där. Ja, tack att ni är så tv-mässiga, det känns rätt. Okej, grabbar, vi kommer återkomma till er, till tjejerna också, givetvis. Här i soffan så sitter det fyra stycken rymmare. Det är Andreas, det är Göran, det är Gustav och det är Stefan. Hoppas ni på att några ska åka ut, eller? Vi vill komma ut. Så kan man uttrycka det. Det innebär att ni hoppas på att några ska åka fast. Vi vill gärna komma ut. Okej. Eufemismen har fått ett ansikte. Ja, ni då? Hoppas ni? Vi tycker Hjalle och Heavy är väldigt roliga, så vi vill gärna se mer av dem. Så att vi väntar gärna en vecka med att komma ut. Ni kan leva med det. Vi vill också ut. Okej. Det finns de som har frågat om token är kvar, självklart. Göran är kvar. Göran Bergström, spaningsledare. Tjena, välkommen. Martin. Tack så hjärtligt. Tack ska du ha. Ja, här är alltså spaningsledningen. Ja, och jag kan säga till er alla att vi på span, vi är beredda, vi är klara. Och är det bara så att vi får sätta igång och jobba, ska ni få se på rulle här. Den saken är klar. Ja, jag ska dra förutsättningarna. För de agerar nämligen bara utifrån de tips som kommer ifrån er. Sen finns det... Men du Martin, ja? Det är en sak. Ja? Jag måste berätta dig att någon har snott min slips. Jag ser att du har samma skjorta som mig, det är en jättesnygg skjorta. Ja, jag har en likadan skjorta. Hade vi haft samma skjorta hade det varit väldigt trångt, kan jag säga. Var är din slips? Var din slips är, det kan jag inte hålla reda på. Håll reda på rymmarna, så håller jag reda på slipsarna, så duger vi till någonting allihopa. Okej? Det finns en enhet till här borta, och det är tipssektionen. De håller till där uppe. Det är de som tar hand om alla tips som rings in. Ni kommer att få telefonnumret om en liten stund. Men först ska jag berätta om lite nyheter i programmet. Det var ju så att förra året så hade rymmarna 300 kronor per dag att rymma för, och de fick de använda hur de ville. Det tyckte vi var lite för mycket, det visade sig det nämligen. Så i år så har de bara 100 kronor per dag. Dessutom så är ju Sverige befolkat av mycket snälla människor som lät dem bo gratis, åka gratis, gömma sig gratis. Så i år får man bara göra en taxiresa per dag. Men förra året så åkte de med taxi kors och tvärs genom Sverige. Längst tror jag var 18 mil faktiskt, 18 mil. Sen finns det en liten nyhet till som rymmarna inte har en aning om, men som jag ska berätta nu. Om det är så att man är ute mer än 3 veckor, det vill säga står man i telefonkiosken för 3:e veckan och klarar sig och ska ut en 4:e, då har man vunnit var sin bil, en sån bil som spårhunden har. Det är en liten Renault Scenic Mégane Kodan eller vad den heter.
Okej, okay. Det är alltså de nyheterna vi har och då är det alltså dags att dra igång jakten. Okej, okay, Ann och Eva, hej. Hej. Igen. Var är ni? Berätta var ni är någonstans. Karlstad. Ni är i Karlstad. Ni har tagit er från Katarina Hisen i Stockholm under en veckas transporter fram till Karlstad. Och då är det lika bra att vi drar igång er klocka 55 minuter från nu. Det är en kille som kommer norrifrån med sitt trygga lugn har visat sig kunna utföra stordåd på spaningsområdet. Staffan Ling, hej! Hej på dig Martin! Går det bra? Ja, jag tycker det har gått väldigt bra. Men ja. Jag rekommenderar inte folk att turista i södra Sverige den här årstiden. Åt norrut eller stanna hemma. Snöagl och drivis. Staffan, du har 54,5 minut på dig. Ge dig iväg och försök hitta tjejerna. För du är väl i Karlstad du också va? Det är jag. Bakom mig har jag Färjestads hemmaplan där de ska spöa Djurgården nu på söndag. Här har jag travbanan, här är jag bilen. Jaha, okej. Okay. Här har jag benen fulla med spring. Det är jättebra. Ge dig iväg så ska vi se hur det går för dig. Om 54 minuter kommer vi att få se hur det hela slutar. Göran Bergström, kom. Vi måste få titta lite på hur det här med spaningsläget ligger till och sådär. Du är ju Staffans ledare fast på hemmaplan. Ja, när det gäller Karlstad så är vår strategi följande. Kan vi få in Karlstad? Där har vi Karlstad. Vi tror att tjejerna kommer att gömma sig inom tätt bebyggt område. Om jag bara kan få på kartan här så jag kan beskriva. Titta här så, man ritar där. Så, titta sådär. Jaha, så ja. Det är väldigt, väldigt mycket teknik och det är svårt för Göran. Han har inte ens hittat slipsen. Ja. Jo, vi börjar vid travbanan. Ja. Åker faktiskt Lorensberg, Kronoparken, Örsholmen, Herrhagen, Årholmen, Marieberg, Romsta, Hensta. Ut till Skatholm, eller Skutberge. Sen tillbaka och koncentrerar vi oss på sittområdet här. Ja. Så ser det ut. Och tjejerna är ganska konventionella i sitt sätt att tänka. Så vi kommer att ta dem där. Okej. Okay. Vi kommer att ta dem där. Ja, ja. Vi får se hur det ska gå i Karlstad. Vi tar en titt på de andra personerna som är med. Jalle, oh, vi ska titta på telefonkiosken först, för nu ska jag nämligen visa någonting som spaningsledningen inte vet om. Det är antal telefonkiosker som finns i Karlstad. Jag kan tala om att det är 41 stycken och det ser ut så här. I någon av dessa 41 telefonkiosker så står alltså Ann och Eva. Och då tar vi och ger oss iväg till den andra staden och vi tar och ger oss iväg till det andra rymmet på... Jalle och Heavy, hej! Hej! Var är ni någonstans? Ni... Göteborg! Ni är i Göteborg. Göteborg! Ja, ja jättebra. Vet ni inte var ni är riktigt sådär? Jo, det är så kallt som vi håller på. Vet du hur många städer man åker igenom på en vecka, Martin? Ja, det beror väl lite på hur fort man åker kan jag gissa. Ja, vi har åkt 120. Och då är det jävligt många städer. Jag kan så tänka... det är svårt att hålla reda på det. Ja. Men nu vet ni att ni är i Göteborg i alla fall. Ja, nu har vi pejling. Full koll. Okej, okay, då startar vi klockan som säger att ni har 55 minuter på er innan det är dags att avgöra det hela. 55 minuter från och med nu. Ja. Och efter sig så har Jalle och Heavy en kille som är van vid tuffa tag och står för dem själv i de flesta tillfällen också. Vi ser att det snöar lite där. Robert Aschberg, Robban. Ja, tjenare Martin, det är myggfritt här i Göteborg. Vi står utanför Liseberg som ska öppna om 2 veckor. Det blir ingen massiv ungdomsfylla då, inte om det här vädret fortsätter. Du har inte så roligt just nu va? Jo, jag har det jävligt roligt Martin. Bara jag får komma iväg och börja jaga. Jag har ett hemligt vapen. Ja. Det är det här. Det här är en av killarna som har glömt på ett hotellrum och... Jag ska upp vittringen nu. Det är mycket bromsspår och skit här men... Den får fungera som hemligt vapen. Och efter programmet... Kan ni skriva in till TV4 så kan ni vinna de här kalsingarna. Matti Packalén, TV4 Stockholm. Det är styrelseordföranden, han kommer att administrera. Ja. Robban, ger iväg. Du har 53 minuter och 43 sekunder på. Lycka till med ditt biologiska stridsmedel. Tack. Inte allt för begagnat. Okej, okay, Göran, när det gäller Göteborgs strategin, vad har ni tänkt där? Jallo och Heavy tänker ju inte likadant som Ann och Eva direkt.
Nej, det är ju så här att Jalle och Heavy, det är inga stadsmänniskor precis, utan det är, här pratar vi tidig stenålder. Ja. Och vi börjar, och vi tror att vi kan hitta dem i utkanterna utav Göteborg. Därför så stryker vi runt om hela Göteborg och försöker att åka runt så mycket det bara går. Och förhoppningsvis kanske hitta dem i Härlanda där de borde sitta inne. Ja. På det här sättet kan jag tala om att ni har missan lyckats ringa in dem i alla fall om ni fullföljer den här planen. Men 53 minuter... Du är helt out of order. Det kan vi helt klubba när det gäller dem. Okej. Okay. Vi ska spara de här kartorna som Göran har gjort upp här. Jag kommer att trycka bort dem. Vi kommer att spara dem för att se om hans strategi fungerar. Jag vet inte. Nej, vi trycker bort det där. Så det kommer inte hända. Okej. Okay. Vi tittar på antal telefonkiosker i Göteborg som Göran då inte känner till riktigt ur spaningsledningen. Det ser ut så här. Det är 142 stycken. 142 stycken. Och i någon av dessa så står alltså Jalle och Heavy. Nå, hur har de tagit sig till detta mål som de befinner sig? Vi börjar med Karlstad med Ann och Eva. De lämnade Katarina hissen och har rest så här. Det är dags för alla er som kallar er själva tipsare att få telefonnumret som man ska ringa in till spaningsledningen om det nu är så att man vill hjälpa till. En del kommer ju också med falsk tips, som Göran brukar säga, 9 av 10 är ju falska. Då ringer ni telefonnummer 08 640 14 00. 08 640 14 00. Om ni på ett eller annat sätt känner att ni vill hjälpa till eller hjälpa till, det bestämmer ni själva. Nu vi ska titta lite på vad som har hänt under veckan. Ann och Eva gav sig alltså ut med Obolas okrönte privatspanare Staffan Ling efter sig. Och det är inte det lättaste ska jag tala om. Och när det gäller att lura Nyköpingspolisen, då blir det ändå svårare. Och vem är egentligen på vems sida där? Nu ska ni få se resultatet. Med spårhunden tätt i hälarna smyter Ann och Eva in på första bästa tunnelbanetåg. Men Staffan Ling visar sig redan från start vara en mycket ivrig spårhund. Jag har med ryggsäckar här och köpte in alldeles nyss. Hur var det? Okej, vi kan ska vi läsa nu? Ja. Nej! Ann och Eva, ni ska varje dag sjunga. Är du kär i mig ännu, Claes-Göran? Hemma hos en Barbro Svensson. Säger han det? De har inte hört min sångröst förut. Vad var det? Okej. Rospiggarna Ann och Eva bor grannar i Norrtälje där de lärde känna varandra för 9 år sedan. Deras absoluta styrka ligger i att de aldrig tappar humören. Men det finns en hake. Båda två har väldigt dåligt lokalsinne. Efter linjebyte i Gamla stan söker Ann och Eva fristad hos Evas moster på hennes frisersalong i centrala Stockholm. Vi är på rymmen nämligen. Oj då. Har du sett bara med ryggsäck kuta förbi här? Nej, men jag vet att det är på gång. Okej, jag tror, alltså de är lite skräga för att åka mycket norrut. För det är liksom min hemmaplan, alltså jag tror, ja okej, Uppsala, men sen innan Gävle viker de av, alltså inåt landet. Bra tänkt, Staffan, men tjejerna bestämmer sig för att åka söderut. Och med hjälp av både tunnelbana, buss, pendeltåg och gratis skjuts med en snäll taxichaufför hamnar de i Nykvarn. Där tänker de övernatta hemma hos polisparet Micke och Bitte som är kompisar med Ams bror. Mm.
Och medan Ann och Eva njuter ett gott glas vin i trevligt sällskap hamnar spårhunden genom en förvirrad slutledningsförmåga i Örebro. Nu är det Barbro Svensson. Ja, hejsan, Efter utmärkt detektivarbete lyckas Ann och Eva spåra upp en Barbro Svensson i Mariefred. Och där tänker de utföra veckans första uppdrag imorgon. Godnatt. Så gott. Så gott. Och här är vår räddare i nöden. Idag igen. Idag igen. Har inte glömt något, va? Med hjälp av taxi och buss tar sig Ann och Eva till Mariefred. Dags för veckans första uppdrag. Här har vi Barbro Svensson. Titta, hej Barbro. Fröken Gren är en extra tutte. Här är fredputten. Ja, nu lättar dimman över gnällbältet. Bra för spårhundar, ingen vidare för rymmare. Du vet alltså att de har sovit i ny kvarn. De kan inte åka tillbaka till Södertälje. Så att det troligaste är att de har tagit sig till Mariefred eller de station efter en vana. Är du kär i mig än du klart göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fem och väntar. Jag har en bild på två notoriska friåkare. Och det är en skaplig risk att de är i de här trakterna nu på förmiddagen. Så att om du ser dem så, och slå en signal. Ja. Jag har kvar mina känslor för mig. Det är lite mörkare ute på mig. Jaha, det finns det. Efter avslutad galaföreställning tar tjejerna bussen till Gnesta där de planerar att byta buss för vidare färd mot Nyköping. Ja, nu har vi fått ett riktigt hett tips av en busschaufför i Gnesta att tjejerna klev av där för bara ett litet tag sedan. Så vi satsar faktiskt åt rätt håll när vi börjar fara neråt här. Vi missade buss. Så gick halv elva. Det går alltså inte nästa buss för halv tre. Vi kommer inte här. Staffan är övertygad om att tjejerna tänker utföra sitt uppdrag i Gnesta. Och därför upprättar han en tillfällig spaningscentral hemma i köket hos en granne till en Barbro Svensson. Lunchen är rädda. Samtidigt passar tjejerna på att äta gratis lunch på Gnesta Kurres gatukök. Så småningom tar de bussen till Nyköping. Jag har klivit av bussen i Nyköping och de har ringt två gånger till busschauffören i bussen ifrån trafikledningen och frågat var vi är, men nu är vi i hetluften alltså. Ja, damerna lyckas smita genom vårt finmaskiga nät här i Gnesta, så de hoppar på bussen till Nyköping en mil utanför stan, så de måste ha gått eller någonting en bit. De har försökt att låna en tandemcykel. Och det hade de ingenting för, så att de är kanske en kvart, 20 minuter före oss. Och vana troget söker vi oss till poliser. Eftersom Ann och Eva känner på sig att de har Staffan Ling i hasorna söker de skydd hos polisen i Nyköping. Här får de en stunds andrum och passar på att smida nya planer. Alltid redo. Nu går sista tåget om man chans att åka med. Det går om 25 minuter. Så att har vi placerat oss så vi har fullständigt koll på perrongen. Och därifrån går tåget. Ja, vänta, det är någon med... Kom radiobatongen upp på perrongen. Jag menar fan, det är för att förvarna då.
Räcker inte de med ryggsäckarna? Någon kamera. Plåta. Ja då. Och där har fått hjälp av en snut också. Hej då. Tack så jättemycket. Ja visst, hon plåtar ombord. Där fick vi dem. Alltså det är sensationellt. Polisen i Nyköping hjälper rymmare att komma iväg. Var är samhället på väg? Det är sandal. Men nu hjälper det inte. Because there is no hold on the genius button. Ja, sen vi sa telefonnumret 08 640 1400, så har det drällt in tips. Ja, det har det gjort. Och ni som bor i Karlstad och Göteborg, gå ut och rasta hunden. Nej, eller ta en nypa frisk luft och kolla efter telefonkiosken. Nej. Det har ringt folk och sagt att de står i Milano. Det tror vi i alla fall inte. Till och med Saddam har ringt. Det tror vi kanske. Och sagt att de är i Bagdad. Ja, det är de här biologiska stridsmedlarna. Okej, det har hänt mer under veckan för Ann och Eva. Titta här får ni se. Nu får vi gå in här. God morgon, Eva. God morgon. Dags att gå upp. Jag vill inte. Första tåget som man kan åka med från Linköping går 27 minuter över, så det kan vara en bra idé att kolla det. Lyckligt ovetande om Staffans klockrena smygfilmning kvällen innan äter tjejerna en stadig frukost och ringer därefter in sin morgonrapport. Då vet du alltså att de har legat här på Frimurarhotellet i natt, och det är bara alldeles ovanför stationen här. Och de har troligen försovit, som har troligen missat det här med sommartiden. Halvdygn ungefär, så att det känns jättebra. Ni behöver bara ha koll på hur de rör sig under dagen, för att när de får de inget betalt för. Gå in här kanske då. Fortfarande helt ovetande om sina fadäser fortsätter Ann och Eva till en Barbro Svensson i Nässjö för att utföra dagens uppdrag. Barbro Svensson. Hej. Hör du, Barbro Svensson? Många Barbro Svensson här. Dagen till ära bjuder Ann och Eva på ett djärvt möte över generationsgränserna. Är du kär i mig igen nu, Plasjöran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på Febon och väntar. Jag har kvar mina känslor för dig. Tack snälla. Eftersom Staffan redan har filmat Ann och Eva idag slappnar han av tillräckligt länge för att tjejerna ska smita undan. Trots vetskap om detta är vår spårhund på gott humör och bjuder på en egen föreställning. För det vill jag skaffa kalsing där man rymmer puggigung i lång tung stång. Inte får man frihet i en liten tanga i kakillkalsong. För alla klarar alla raka. Den framkalla tunga kvinnor suckar. Vi är bröderna Salmingsång, balletten och vilar håll i gung. Ja! Thank you. Ja, då ska vi ge oss i direktsändning upp här till Staffan Ling i Karlstad. Staffan? Ja, hej på Martin. Vilken härlig sång. Ja. Självgodheten har fått ett ansikte. Tack. Ja. Vad heter det? Hur går det för dig? Ja,
Jag är metodisk. Jag närmar mig. Jag attackerar stan från norr. Det innebär att Staffan kör på måfå. Vi tar och tittar på kartan lite så ska ni få se hur det ser ut. Han måste vara vid Kronoparken. Ja, det där stämmer. Där är Staffan nu, Kronoparken. Ja, här måste han vara någonstans. Ja, där. Ja, just, ja. Jättebra. Om du slutar rita så kanske publiken ser någonting sådär. Haveri, förlåt. Och där kan vi alltså följa Staffan via GPS. Han är alltså på väg åt vad då, Göran? Ja, om du fortsätter mot Kronoparken ska du åka längre söderut sen. Ja, du ska ju neråt. Just det, vi ska dra oss neråt Heden tror jag det heter. Just precis, ja. Ja. Det är lite marigare område kanske där nere, lite glesare. Ja, men du får snabbare att köra förbi det området för det är nästan bara en sträcka som du ska... En transportsträcka? Ja, och ner mot Örsholmen sen. Ja, ja, vi är helt överens om det. Ja, jättebra. Staffan Ling håller på. Vi kan ju fråga tjejerna lite fort där bara. Har ni märkt någon aktivitet? Ser ni några människor som verkar misstänkta? Nej. Det är lugnt som en kobytta där nere. Vi gillar värmlänningarna och värmlänningarna gillar oss. Ja, eller så är det något annat för jag kommer hit. Vad är Färjestad? Färjestad! Det luktar. Kepsar och Färjestad idag. Det luktar lite det uttalandet, men det kan vi nog leva med. Vad länge sedan vi träffade Robert Aschberg. Robban, hur går det för dig? Jo då, det går bra. Vi har avverkat Krokslätt. Krokslätt? Och vi snurrar nu lite grann i Mölndalen på väg in mot Mölndals centrum. Vi passerar Bifrostkyrkan här. Jaha, nere i Mölndal finns Robban och där kan vi alltså följa honom via GPSen då nere i Mölndal. Där har ni fått in lite fler tips, Göran. Det är 230 ja, stycken. Ja, ungefär 230 tips i Göteborg. Och det är ju, jag menar, Göteborg är jättetufft. Det är ju, jag menar, mycket vatten. Det är i princip bara två broar man kan köra över. Så ligger man fel. Ja, ja, ja. Men då åker man under. Ja, ja, ja. Och vi ska försöka hålla oss över. För det finns ingen telefonkiosk under. Okej, okay, jag är med där. Ja. Vi ska ta och titta lite på grabbarnas, Jalle och Hevis resväg. Från Katarina Hissen till Göteborg. Så här såg det ut. Ann och Eva börjar veckan med några småskutt i Sörmland. Men sen tänker de inte särskilt taktiskt längre utan zigzackar sig fram igenom i stort sett hela Syd- och Mellansverige. De har förberett inte så många kommuner kvar att välja på om de klarar sig ikväll i Karlstad. Grabbarnas uppdrag under veckan löd så här. Framför en nationaldans i traditionell klädsel till musik på ortens torg. Olika danser från olika länder varje dag. Och vi hade hoppats in i det längsta att de skulle ta det här uppdraget väldigt seriöst. Men att det skulle bli så här seriöst, det hade vi nog inte riktigt räknat med. Vad fan går hitåt då? Det är rock'n'roll igen. Jallo och Hevli har is i magen och dribblar bort spaningsledning och spårhund direkt från start. De tar färjan från Slussen till Kungliga Djurgården för att hälsa på en gammal kompis. Wow, Djurgårdsfärjan. Tack så mycket. Hej. Tjena. Vi kommer från ett program som heter På rymmen. På TV4. Dyksmiddag hos Martin Demel. Ja. Jag rörde ihop några snabba piroger som jag har lärt mig av min vän Gorbachev. Han kallar dem för sitt smeknamn. Ingenting som good old Gorby. Samtidigt försöker Robert Aschberg pressa Jalles syster Hanna på värdefull information. Du vet inte heller. Jag pratade med igår, men jag fick inga insidertips. Fick du inga tips? Ingenting. Jag försöker sätta mig in i hans psyke. Lycka till, säger jag. Lycka till. Jag har levt med honom med några år, men jag har inte lyckats än. Okej, bra. Tack. Hej då. Lycka till. Ha det så bra. Tack för god dag. Ses på fredag. De rymmande dalmasarna Jalle och Hevi kompletterar varandra väl. Själva beskriver de sig som långhåriga, övervintrade hårdrockare med stor aptit på livet. Jalle är den glömska av de två och Hevi är listig men lat. Var såg du dem någonstans?
Vid rulltrappan som är där borta. Okej. Okay. Och de stack uppåt mot stora... Ja, mot stora här. Nu drar Robert Aschberg och spaningsledningen slutsatsen att grabbarna har lämnat Stockholm med Uppsala-tåget. Men det är helt fel, för Jalle och Heavy har dragit söderut mot Nyköping. Så jävla går till att köra tåg. Hej! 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 Så här går det fort. Det här var annat än, vad heter det, rälsbussen vi har hemma mellan Borlänge och Malung. Ja. Jag har tagit över tåget här, va. Jävla älg! Lyssna på det! Jävla vad nära det var. Ja, det går fint här. Går i 120 km i timmen här. Breakfast in bed. Det är inte vad det är, va. Nej. Nu går på sängen. Klockan är 8. På morgonen, och Hjalmar går i sitt lugn på tågstationen i Nyköping. Samtidigt satsar spanarna och Robert allt på gårdagens Uppsala spår. Vi ser om vi ser någon Robert här. Ingen Robert. Hej Robert! Nu har vi alltså vårat tjuvnäste här på Scandic Hotel i Norrköping, och nu ska vi ringa runt som garningar efter folk som kan och vill dansa. Jag har inte sett på hit, nu är det äkta på rymmen alltså. Ja, vad härligt. Hotell, vet du. Och snart nog har Jalle och Heavy fått tag på den polska dansgruppen Malva. Ja, det var härligt att vi ska ha så här. Ska vi ta oss ner nu utanför det först till, ja, till torget? Ja, men vi måste prova. Vi måste prova. Ja, ja, ja. Men den här får vi gå. Aj, aj, aj. Två nöjda rymmare ökar på både självförtroende och försprång när de tar tåget till Växjö. Klart ni får! Varför skulle inte ni få bo här? En sån trevlig käck tjej mötte min röst när jag ringde till Växjö stadshotell. Satt nu har vi rum där i natt. Ja jävlar, för fan! Det var inte här! Vi måste se hur fan det går för Jessica. Jag ska nu avslöja vem som blir fröken Sverige 1998. Fröken Dalarna! Ja! Hej! Yes! Ge mig den stora salsan! Ja. Vi får väl be lite om ursäkt här. Så som den uppmärksamma tittaren märkte så var det fel resväg som grabbarna tog. Det var ju tjejernas en gång till. Men det viktigaste är ju att vi är i Göteborg i slutänden. Och grabbarna har tagit sig dit i 120 blås genom 140 olika svenska sydsvenska städer. Nå, de står där i Göteborg, och där har också blivit lite problem därför att det är halv snöstorm. Och den helikopter som skulle sända signalerna kan inte flyga. Men vi kan följa Robert Aschberg via GPS. Och det är inte det sämsta, ska jag be att få tala om. Och vi tittar lite på Robban där som befinner sig nere i Mölndal. Robban? Ja, jag hade till och med passerat Åby travbana, och där tyckte jag att det började lukta bränt. Det var hästskit, det var inte kastingarna och den vittringen. Okej. Okay. Nu är vi på väg mot Västra Frölunda. Jaha. Söderleden har vi kört, det är inte mycket folk ute.
Nej, det kan jag förstå alltså. Men de tycks ju sitta hemma och ringa i alla fall. För nu är det över 300 tips som har kommit in. På ja, 08-640-1400. Vill ni fortsätta att ringa så kan ni ju göra det. Jag tror att de behöver all hjälp de kan få. Hopp. Det hände mer under veckan. Det gick ju ganska bra för Jalle och Heavy i början så här. Men sen kom Robban igång. Ja, just det. Jo, och då är det så att vi har fått ett uppdrag den här veckan om att vi ska dansa en nationaldans på Stora torget i någon stad i fullmundering och sånt där. Trots att Jalle och Heavy har ringt in den obligatoriska morgonrapporten stannar de kvar på Stadshotellet i Växjö. Och nu har spårhunden äntligen fått upp vittring. Nu är vi inne i Växjö. Här har vi ordnat med en tjej på Statoilmacken. Vi ska få låna hennes privatbil så vi slipper lysa som en julgran när vi ska spana. Det är Renault. Vi kommer tillbaka. Och nu har ni det samtidigt. 12 och klock. 12 och där var vi. Eller hur? Ja, det är rätt. Ja, här har vi pojkarna. Där går de in. Lufsiga som vanligt. Tror att de är i säkerhet. Mössorna på. Tittar efter en blå bil. Vi sitter i en gul bil. Nu är vi på väg in på tågcentralen för att ta ett tåg till Nybro för att komma för länge studion där. Bra, Harry. Det är bra. Nu har vi tagit dem på bild idag. Men vi vill förbereda för morgondagen. Och så måste vi ta reda på vart de åker härifrån. Utan att röja oss själva. Bra. Tack så hemskt mycket. Jag hejar på er. Lycka till. Lycka till. Tja. Tjena. Läget. Wow, det är bra. Du är tuff, du är. Akberg har synts till vid ishallen nu i Nybro. Så att jag vet inte hur du ska få ut boysen härifrån. Trumlade! Det var ett vanligt dilemma även i min studio. Nu får Jalle och Heavy eld i baken. Tjena mors. Ska ni åka någonstans? Till Kalmar. Har du ringt på Spanis Arter då idag? Nej, men något är visst i krokarna. Ja. Tjena. Och en het Robban är bara steget efter. Var är mina pojkar? Tjena. Jag vet inte så mycket. Robbeli bobbeli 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 Robban. Robbeli bobbeli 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 bu. Robbeli bobbeli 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 Robban. Robbeli bobbeli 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 bu. Då ska vi ut på torget nu och dansa lite square dance. Ja, men visst. Jo. Robbeli bobbeli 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 Robban. Robbeli bobbeli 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 bu. Ja. Jättebra. Lite Bee Gees varning på det där Robbeli bobbeli Bobban. Jävligt bra, imponerande. Ja, jag tycker den är. Jag är högst hedrad. Och sen måste du upp i basen mycket mer. Okej. Okay. Mm. Det lite, ligger lite för mycket mellan registret. Mm. Tack för tipset. Kalmar Square-dansare. Försöker att locka nya intressenter till Kalmar Square-dansare. Well, mounted partner, corner two, join hands in circle left, good fall, circle left around the ring. Up to the middle winner, hey, hey, hey! You circle right, right. Turn to your partner, do as I do your partner now, turn to the corner, Alibel lift your corner, look in and right and left, right and left. Ja, det var helt coolt. Tips, Saida. Vi ska ringa Saida.
att jag inte har tänkt på det förut. Jävlar. Inga nycklar, jag får ringa Saida om det också. Morgonrapporten avslöjar att rymmarna har sovit på Stadshotellet i Kalmar. Och Robert Aschberg är snabbt på plats för att säkra spår. Nybroortens förenade taxi till er tjänst. Här har vi något vi kan ringa på. De åkte taxi hit alltså. Nybroortens förenade taxi. Oj, vad det ser ut här. Pojkar! Har inte mamma lärt er att städa upp efter det? Titta, får man lämna så här? Ja. Samtidigt får Jalle och Heavy tips om Robbans bil. De lägger sig i bakhåll i en lägenhet tvärs över gatan. Där sticker Robban i alla fall. Och vi fick honom på filmen på början. Vi vet vad han är, men vet vad han är. Ja, vi är på väg mot Karlskrona nu. Här är visitkortet vi hittade. Hamburgringen. Det verkar vara ett bra tips. Robert ligger steget före och nu trappar han upp jakten. De är 21 och 22 år gamla. Jalle är 173 cm lång och har långt, och då menar jag långt, ljusblont hår. Och resultatet låter inte vänta på sig. Bussen ni ser där framme, vi tror att de sitter i den. Den bussen kommer från Kalmar. Vi går till Karlskrona. Vi har lånat en lite mer anonym bil som vi sitter i. Då säger han att nu bör vi jakta oss. Nu är det vi som är jagade på riktigt. Aschberg-typen, han är helt som här vi redan har sagt. Spyr du ett meddelande över hela Blekinge på radion att han ska ta oss. Jag bara hoppas på att han inte kan det då. Men det är det här att han, vi måste byta buss på tågstationen eller busstationen. Och han ligger väl här, den där. Bussen är tom. Det ser inte någon svar. Ja, det är en spark där. Ja, det är en spark. Tack för det. Ja, det var ju en enorm glädjeyttring Robert Aschberg undslapp sig där när han har lyckats filma de här grabbarna. Jalle och Heavy nere i Göteborg. Snör det mycket? Ja. Snör det mycket? Ja. Det är lite kallt där va? Mycket. Ja, det är kallt ja, där. Lite. Okej, okay. Men ni märker ingenting än så länge. Jag har tillbaka mina kallingar. Du kan få tillbaka dina kallingar, det tror jag säkert om du, vem vill ha dem. Okej, okay. Det är 20 minuter kvar bara så har ni faktiskt klarat er. Vi ska se. För Ann och Eva så... Oj, vad fort det går. Ja, så är det bara 17 minuter kvar. Alltså går vi till Staffan Ling i Karlstad. Hur går det för dig då? Jo, vi har fått in några heta tips. Landbergsgrillen närmast. Vi har fått några andra som är mycket intressanta. Men som den metodiska spårhund jag är så har jag sett till så att de här tipsen ligger faktiskt i min väg. Så jag behöver inte ändra mina planer än så länge, utan jag kollar de tips jag får efter vägen. Än så länge har det visat sig under veckan att det metodiska arbetet som ger resultat. Ja, och då ska vi inte prata mer med dig utan fråga Göran hur det går där uppe hos er. Ja, vad tror du? Titta, det är ju fullt kaos här och framförallt just i Göteborg. Vi har ingen möjlighet att kolla upp, vi är för lite personal. Det är för lite personal, det är en sån här åkomma som Göran alltid drabbas av i den här delen av programmet. Ja. Det finns någonting som heter riskbonus som vi har haft under hela programmet och förra året så var det 5000 extra man kunde få. I år har vi utökat det lite. Om man under veckan, någon av veckans dagar när man är på rymmen, utför
ett stordåd i form av practical joke eller filmar spårhunden på ett speciellt bra sätt, då får man en bonus på 10 000 kronor. Gör man det dessutom under sina första dagar som rymmar under veckan, det vill säga under lördag, söndag eller måndag, då kommer det att bli så bra att man får spårhunden att under den sista skälvande delen av jakten på fredagens direktsändning att stå still. Så då kan man vinna hela alltihopa. Men det har ingen lyckats med den här veckan. Men väl en riskbonus har vunnits av ett par. Det är bara ett par som kan vinna varje vecka. Och den här gången så är det Jalle och Heavy. 10 000 kronor extra. Tack! Ja, och det kan jag tala om. Att de 10 000 kronorna vann de tack vare det här tilltaget att ta in på samma hotell som spårhundarna. Tittar de nu att dricka öl och befylla dem jävla. Jalle, Heavy, Staffan och Robert på samma hotell. Jag har inte varit så jävla många. Yes, jag fick min också. Härligt jobbat, Jalle. Jag tror att vi sticker sig. Jag kommer att ha två spår innan jag kommer att gå just till mig. Ja, för det här, Jalle och Heavy, har ni fått 10 000 kronor extra om ni klarar det. 10 000 spänn extra, inte så illa. Göran, snabbt spaningsläge nu innan pausen här. Hur ligger vi till? Ja, man säger Heavy klurig. Han har ju två rävar mellan öronen. Så att de kan han stå nästan var som helst. Han är bara orakad, du behöver inte vara orolig. Okej, okay. Har vi något annat då i Karlstad? Hur ligger vi till där? Ja, jag tror att det är lättare i Karlstad med anledning av att vi åker nu emot. Om vi tittar här, ja. Från Örsholmen så är vi nu här, Herrhagen, och åker emot den här riktningen. Okay. Mycket tips har vi fått i Sandhamn, eller inte Sandhamn, Sandgrund, i city. Mannen som kan gå bort sig en telefonkiosk. De försöker att lura oss till Sandgrund. Gå nu upp och jaga så ska du se att det här löser sig. Vi ska nämligen ta en liten paus här och vi kommer att komma tillbaka naturligtvis efter pausen, men innan dess ska vi stoppa klockorna. Stoppa klockorna för Staffan Link, kan du köra in till vägkanten och stanna för du får inte jaga under pausen. Okej. Okay. Jättebra. Där stannar Staffan Link, vi stoppar klockan. Och hela bilden och alltihop, vi stoppar Staffan Ling. Där stoppar vi klockan, pension. Och likadant nere hos Robert Aschberg där vi tyvärr inte har någon bild på grund av vädret. Men vi är strax tillbaka och då får ni veta, det är 16 minuter kvar, det är 13 minuter kvar på det andra paret. Ska de klara sig, ska de vinna pengarna, ska spårhundarna hinna ifatt dem? Se upplösningen om en liten stund, välkomna tillbaka. Kvar innan upplösningen kommer. Vi börjar med att starta klockorna som har varit avstängda under pausen. Vi drar igång klockorna. 13.34, 16.35. Där är de igång. Nu är det inte mycket tid kvar. Nej, men vi är på G alltså. Vi har ju lite tid kvar. Okej. Okay. Då undrar jag först hur det ligger till uppe i Karlstad. Vi börjar med att titta på kartan där. Där finns alltså Staffan nere i Herrhagen någonstans. Ha? Ja, jag gick på ett falskt tips här. Vid kiosken, så att det förlorar jag lite tid på faktiskt. Jag undrar om inte jag får minska min grundlighet med några procent här. Staffan, du har ju kompass i klockan. Använd den och försök att dra dig mera västerut. Vi har nu fått in ett 30-tal tips emot Marieberg och Romsta. Okej, okay. Men drar jag mig västerut så kommer jag sänka bilen i vatten här. Gör inte det, utan det här är någonting riktigt. Håller vi inte på. Okay. Men klockan tål vatten. Ja, men då så. Det känns ju jättetryggt. Vi går till Göteborg och Robban så vi tydligen har fått lite bild på i snöyran där. Ja. Hur går det? Vi har kollat ett tips från Mandolingatan, det verkade falskt. Vi har varit på Ekedalsvägen, vi hittar ingenting där. Jag uppehöll mig mycket länge på Aschebergsgatan. Men det är inte. Nu ska vi iväg till Burgårdsparken. Bra. Varför
herregud, Burgårdsparken, Göran? Ja, för att vi har fått in en massa tips när det gäller den parken. Så det ligger helt rätt, va? Så att det är bara några minuter, det ligger ju i närheten. Okej, jag drar. Ja, 15 minuter kvar, Robban. 15 minuter kvar innan tiden har gått ut och grabbarna har vunnit. Ja, sätt fart du också dit upp så ska vi se vad vi kan åstadkomma här. För det är ju så här att om de här rymmarna är ute och utför sina uppdrag varje dag. Klarar man utföra uppdraget och klarar sig utan att bli filmat, då vinner man dagsvinsten som första veckan är 5000 kronor. Då ska vi först se hur mycket pengar som Ann och Eva har fått ihop. Lördag, Ann och Eva inleder veckan med en galaföreställning hemma hos en Barbro Svensson i Mariefred. Staffan Ling har hamnat på efterkälken, men skam den som ger sig. På kvällen lurpassar spårhunden när tjejerna ska kliva på tåget i Nyköping. Sorry tjejer, inga pengar. Det är söndag morgon, klockan är 7. Staffan Ling är uppe med tuppen och belöningen, den kommer som ett brev på posten. Redan när Ann och Eva ska ta sig från sitt hotell finns spårhunden runt hörnet. Lyckligt ovetande om detta rappar tjejerna i Nässjö, men det blir inga pengar. Måndag, superagenten Staffan Ling slår till igen och lyckas än en gång finnas på rätt plats vid rätt tillfälle. Ovetande om smygfilmningen gör Ann och Eva dagens uppdrag i Falköping till ingen nytta. Men vad gör det med en sån här uppbackning? En axel, kör med en år! Tisdag, genom en listig manöver, lyckas Ann och Eva skaka av sig den envisa Staffan. Och väl framme i Kalmar utför de uppdraget helt ostörda. Med en Barbro Svensson som verkligen ger hjärnet. Äntligen, rymmarna kammar hem sin första dagsvinst på 5000 kronor. Onsdag, Ann och Eva tar sig via Kalmar till Tollarp där uppdraget utförs. Under tiden finns spårhunden på betryggande avstånd och tjejerna kan kamma hem ytterligare 5000 kronor. Lättförtjänta pengar. Torsdag, damerna tar skolbussen till Skurup för att träffa veckans sista Barbro Svensson. Det går förträffligt för deras spårhund Staffan, han står utanför Barbro Svensson i Ystad. En rafflande vecka till ända med totalt 15000 kronor i potten. $15,000 på spel och klarar sig tjejerna idag så är det 10 000 per dag nästa vecka. Och nu är det alltså bara knappt 10 minuter kvar. När det gäller Jalle och Hevis inkomster den här veckan så har det sett ut så här. Lördag, Robban Aschberg är totalt akterseglad när Jalle och Hevi framför polsk folkdans i rätt mundering på Stora torget i Norrköping. Och därmed kammar de hem veckans första vinst på 5000 kronor. Söndag, stärkt av gårdagens medvind, slappnar Jalle och Hevi av och går rakt i fällan vid Växjö station. Ovetande om detta utför grabbarna sen äkta square dance på Stora torget i Kalmar. Men det blir tyvärr inga pengar. Och måndag hettar det till när Robban efterlyser Jalle och Hevi i Radio Blekinge. Det ger resultat och kort därefter är det klippt igen. Det har Jalle och Hevi ingen aning om när de utför dagens uppdrag. En hambo på Stora torget i Kallinge. Inga pengar, inga pengar. Historien upprepar sig på tisdag. Jalle och Hevi smygfilmas redan på morgonen utanför hotellet i Karlshamn. Och det går trögt för Jalle och Hevi. Först fram på kvällen lyckas grabbarna framföra en argentinsk tango på torget i Markaryd. Dagsvinsten går förlorad, men däremot kan man grabbarna hem veckans riskbonus för en klockren smygfilmning av bägge spårhundarna. Vi gratulerar till 10 000 kronor. Onsdag, Jalle och Hevi tar kustpilen via Lund till Malmö. Men det är svårt att hitta en dansförening. Det omöjliga blir möjligt när Jalle och Hevi till slut kan släppa lös i en riktig Hammerschmidt-gesellen. En tyrolerdans från södra Tyskland på torget i Svalöv. En bragd som belönas med 5000 kronor. På torsdag är det nära ögat när Jalle och Hevi kommer med tåget till Halmstad. Robban Aschberg väntar vid stationen.
Men Yellow Heavy flyr i panik och klarar sig med en hårsmån. Veckans finaluppdrag på Halmstad Stortorg blir ungersk i klass E6B från Halmstad Dansgymnasium. Total vinst till Yellow Heavy med riskbonus inräknad 25 000 kronor. Vi gratulerar. För Jalle och Heavy står det alltså 25 000 kronor på spel. Men nu Göran, nu är det inte mycket tid kvar. Vi börjar i Karlstad. 6.54, det är Staffan Ling har nu 7 minuter på sig. Hur går det där då? Ja men du Staffan, ja. Skit i Marieberg och Romsta. Och för er som inte tycker om svordomar, strunta i det. Jag har ett tips. Nej, lyssna nu på vad jag säger. Jaha. Vi har fått tips, åk till Bellevigatan längs med järnvägsspåret. Det ligger ju här nere. Ja men vi är på väg dit. Jag tror inte Staffan ser den här, men det är väl okej, så vi kan radera det. Radera vi bort det. Så. Det är så här att vi har vädrets makter emot oss. Vi har alltså en fruktansvärt språklig ledning därför att det är, om inte storm, så i alla fall väldigt, väldigt blåst i Karlstad. Ja, han är där. Han är inte där på riktigt. Nej, men han måste ju åka hit. Ja. Det tittar vi där då. Staffan är där och vi... Ja, där. Och han är alltså på väg ner mot Bellevigatan som ligger... Vem sköter det här? Det stämmer ju ingenting. Det blir inte om det. Det är satelliter, så det förstår du inte. Staffan! Ja? Över Orrholmen, fast på vägen. Och sen in. Och sen över och sen mot Bellevi istället. Du kan ju inte åka över sjön. Över! Och så tar du vänster där nere åt Mariebergshållet. Du låter som en pappa som inte riktigt behärskar sexualundervisningen. Men titta, det ligger ju där. Ja, det ligger där. Ja, det är bra. Det är bra. Satsa på då, bara 5.34. Vi ser där, och då går vi till Ann och Eva som står i kiosken som Staffan jagar. Hur känns det där då, att vi är på väg mot Bellevigatan? Är det någonting som klingar bekant? Nej, det är helt okej. Ni vet inte var det ligger överhuvudtaget? Nej. Nej, vi får se om era näsor skulle ha växt. Vi går till Göteborg där det råder ändå värre väderförbistringar. Jalle och Heavy, märker ni någonting där ni står? Det är så kallt så jag vet inte om jag har märker någonting. Ögonen har fryst fast i ögonhålen. Jag kommer att titta rakt framåt. Står så här, ja. Okej. Okay. Då pratar vi med Robban då. Hur går det för dig, Robban? Ja, det går framåt. Men det är så mycket snö som att det är knappt någonting. Vi har just kollat ett tips där i Bugårdsparken, men det verkar inte vara någonting. Nej, stick därifrån, Robban. Allting pekar mot Hisingen. Mot Hisingen. Dra över, vad heter den här, Göta älv. Stro. Göta älv, ja. Det heter så. Det är den som luktar så konstigt. Är det kalsingarna? Ja, det kan vara kalsingarna. Det är inte helt utrett ännu. Där kan vi alltså följa Robban på den här GPSen som trots vädret fungerar. Vi har alltså ingen bild på Göran, vilket vi är väldigt ledsna för. Eller på Robban. För dig har vi bild, du är här. Tack för det. Syns du, syns jag liksom. Slipsen, vi måste ordna inte om den nu, är jag här. Så. Vi ger oss tillbaka till Karlstad där det inte alls är många minuter kvar. Där är Staffan lite suddig, lite lös i konturerna, men ändå. 4 minuter. Ja, 4 minuter. 4 minuter. Ja, det är oerhört mycket det är ljus här. Ja. Men. Oerhört mycket det är ljus. Är det någon som ser dem då? Ja, men det är nära väldigt gott. Det är lätt att bli färgblind nu. Göran är polisen aldrig brytt sig om de här röda ljusen. Nej. Nej, man kan åka på trottoar. Ja, se. Han är färgblind för det är gråljus. Ja, se på Säpo. Ja, vi ska ta oss då till, där har vi bild på Staffan Ling, äntligen. 3.38. 3.35 skulle jag säga. Och om... 3.35 kvar. Ja. På väg ner mot Bellevi. Kan vi få in en jättenärbild här på kartan så vi kan följa Staffan på väg ner mot Bellevigatan längs med järnvägsspåret. Där är alltså Staffan. Hur långt är det tidsmässigt mellan där då? Han har inte så mycket tid på sig. Det är ju 3 minuter kvar bara. Ja, men han har väl en femväxlad låda. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Där har vi alltså det tänkta målet. Det är de där två? Alltså det är de här. Ja men här, du ser att det blinkar. Det är det. Du är spaningsledare. Ja, men det är 1 minut kvar än. Då ska du inte blinka. Ja men, jag säger att det där är det tänkta målet. Jag vet inte om det är rätt. Det är det tänkta. Ja, det som ni spanar på. Ska jag berätta för dig vad ni gör? Ja men vart på järnvägen? Är det här järnvägen i så fall då? Då är det rätt. Ja, jag tror att det där är järnvägen. Det ska vara längs järnvägsspår i alla fall. Staffan. Ja. Bellevi, längs... Det är svårt att se vad järnvägsspår just nu. Ja, men se och se. Du får ju... Åk till Bellevi först. Jag tror att jag är på väg till Bellevi. Jag tror. Lasse sitter här också.
Ja, sådär. Ja, nu hör vi det ju riktigt. 2.27 kvar. 2.27 kvar, 2.25. Nu börjar det gå väldigt, väldigt fort tiden här. Ja. Ska vi se om vi kan få in Staffan på GPSen här? Eller har den ballat ur där, eller på grund av vädret där då? Men du, Bellevi, kan vi inte få in den gatan? Bellevi, vart är kartan? Där är han på väg, där är Staffan. Ja. Den röda pilen visar att han är på väg. Nu är han på rätt sida. Nu är han på rätt sida och där kommer och här han. Och här är järnvägen. Bra, Göran. Bara här någonstans. Bra. Eller, ja, man ser ju det här också. Ja, man ser det. Om du lånar mina linser här ska jag säga att du får ihop det här program. Okej. Okay. 1.52! Bra, du är läskunnig också. Kan siffrorna. Ja. 1.52, 1.52. Sen är tiden ute. Sen nu är det väldigt nära, tjejer. Nu är ni nära er 15 000 kronors vinst. Och Staffan har nu 1,5 minut på sig att ta sig fram om det är rätt kiosk som ni står i vid Bellevigatan nere vid järnvägsspåret. Vi får se här. Är det lite, nu är det nervöst, va? Har vi fått någon mer information? Exakt. Har vi fått någon mer information, undrar Göran? Nej. Nej. Nej, så kör vi det. Okej. Okay. 1.10 kvar, 1.15 och Staffan Ling är på väg ner. Ser ut att vara lätt brydd av mörkret. Okej, okay. När det är 1 minut kvar, exakt. Staffan, glöm inte att det är telefonkiosken du ska ta då. Du kan inte sitta kvar i bilen. Nu är det 1 minut kvar, då talar jag om att rätt adress är Bellevigatan i Bellevi. Nu har du hade rätt. Kom igen nu då. Nu är du alltså på väg mot rätt telefonkiosk uppenbarligen. Du har 2 stycken att välja på där. Du har 1 minut på dig, 50 sekunder. Staffan Ling har kopplat loss säkerhetsbältet. Nu kan vad som helst hända. Kan man gå ut? Okej. Okay. Har vi fått några mer tips exakt vart det är? Finns några runt omkring? Här borta. De kan finta det och åka därifrån. Här, kom igen. Ja, kom igen. 32 sekunder. Du har 30 sekunder på dig. Nu är det... Ja, jag tror att jag... 25! 25! Vad bra jobbat! Vad bra jobbat! Det var kanonligt! Tack! Hur är det nu? Då har alltså spaningsledare Göran Bergström lyckats med sitt första uppdrag. Gratulerar Staffan Ling. Ja, tack så bra. Okej, tjejer, det var bra arbete att ni stod på ett ställe som var svårhittat. Men å andra sidan, Staffan Ling är bättre än de flesta. Då tar vi och ger oss iväg till Göteborg för att se hur det går för Jalle och Heavy där då. Märker ni någonting runt omkring er? Visst, det är missat. Ja, nu hörde vi Staffan Ling och såg Jalle. Det var en nära döden upplevelse. Det var... Ska vi försöka igen, grabbar? Märker ni någonting runt omkring? Nu nickar de och säger att ja, det gör vi inte. Kanonkolla, här är grabbarna som inte vet var Sverige ligger. Ja, ja. Där har vi Robert Aschberg. Relativt lugn. Hur går det, Robban? Ja, vad fan ska jag göra? Vi har kollat Ullevi nu. 2 gånger. Göran skrev Kilsingen. Han menar Ullevi. Vi fattar det, därför att det var tips därifrån. Här finns det bara tomma kiosker. Ingångar, inte en människa ute. Robban. Det måste ha varit något fel. Du kan inte snacka om kuldom. Det är telefonkiosken du ska hitta. Hoppa in i bil. Men vad fan ska jag göra? Så. Det finns några kopplade som finns här vid Ullevi. Ja, men du kan väl fråga folk då lite grann. Någon jag måste... Jag behöver en isjakt för att kunna komma fram. Det finns inte en människa ute. Ja, men ge inte upp så lätt. Ja, men ge inte upp så lätt. Hur mycket tid har vi kvar, Göran? 1.38! Okej, jag fortsätter. Att fortsätta leta där, det känns, ja, men det känns lite grann som att strika på ett nudistläge, lite onödigt liksom. Det finns så mycket runt omkring där, Heden eller någonstans? Ja, Heden eller någonstans, och där står grabbarna och ser mer kolugna ut och börjar räkna 25 000 spänn i fickan, eller hur är det? Det börjar kännas rätt lugnt, ja. Okej, okay. Nu är det bara 15 sekunder kvar till jag kommer att tala om var ni befinner er. Ja, vi är inte bulle vid det kan jag säga. Ja, det har vi förstått nästan. Och nu är det bara 5... Nej, men du, de måste säga det nu, va? Ja, men jag säger det nu, så nu är det 2 sekunder kvar, så nu är det 1 minut kvar, då säger jag det. De är vid Ljuviks bryggväg 25! Robban! Hörde du det, Robban? Repetera, man hör ju inte... Vart är de? Vad sa du? Ja. Din adress, säg. Ljuviks bryggväg. Vart ligger det? Det ligger 25. Kan vi få upp kartan igen? Kan vi få upp kartan över Göteborg? Vart ligger det? Här.
Det är nästan så att Robban måste ha passet med sig för att komma hit. Alltså. Nej, men Robban, kan du inte be helikoptern? Be helikoptern! Nej, men den är inte... Det är bara väldigt högt från början. Ja. Jag vet inte, man ska putta ner eller putta upp den. Det tror jag att ni kommer att... Ja, den polisstudion jag går härifrån. Ja. Ja. Ge dig iväg. Jag drar också. Jag drar det. Jag går. Kom igen. Det är kul att ha här. Jag är full. Okej. Programmet är nästan slut, men vi måste ge oss tillbaka till Ann och Eva och Staffan. Och vad ska ni göra nu, ni tre då? Ja, jag har ju bjudit damerna på Lappländs guld här, så att de har ju partat sig runt i Sverige på lågprishotell och lågprispilsen och lågprisvin, så jag tänkte att vi ska hålla standarden. Så vi har en liten barbecue-telefonkiosken i kö. Det kan jag väl förstå, och för er som inte tycker om det kan jag tala om att det finns alkoholfria alternativ, men jag tror inte att de är så aktuella just i Karlstad ikväll. Jag hoppas att ni får en trevlig kväll, och tack så hemskt mycket Ann och Eva för att ni ställde upp. Tack så mycket och lycka till i fortsättningen. Staffan, tack för din hjälp också. Då ger vi oss snabbt direkt till Göteborg till Jallo Heavy. Ja. Ja, där. Jallo Heavy, 25 000 spänn. Jallo Heavy, ni ska... Hör ni mig? Ja. Då ska ni få ert uppdrag inför nästa vecka. Då kan jag tala om att vi måste göra någonting av ert hår. Ert uppdrag nästa vecka är att varje dag lära er en ny håruppsättning på en hårsalong. Ni ska dra lott om vem som ska ha den här också. Lycka till under nästa vecka. Vi ses nästa vecka. Tack Robert Aschberg för din lysande insats i Göteborg trots tack. Vädret. Välkommen tillbaka. Är det så att ni vill följa jakten under veckan kan ni göra det på vår hemsida eller via telefon. Alltså, vi har en telefonsvar. Det uppdateras 3 gånger per dag. Det är 0718 81 000. Men vill ni se hela upplösningen? Titta på oss nästa vecka. Klockan 8 på Rymmen är tillbaka. Välkomna igen. Tack för ikväll. Thank you.